Disigt isregn. Det blåser lite bara, 8 knok, någonting sånt. Men efter de här 2 dagarna så kommer det att blåsa upp igen och på fel håll. Så nu har varit här en månad, så nu sticker vi. I förra avsnittet besökte vi vackra Porto i Portugal och stannade där en månad. Nu lämnar vi Porto i regn och dimma. Obrigada! Words can fall short, can't see the unseen. The world is awake, but somebody's safe now. Please close your eyes, woman, please get some sleep. And know that if Ja, vi kommer ut en liten bit från kusten. Vi ska försöka komma ut till 100 meters gränsen. Eller strax där omkring. För att slippa fiskeredskap som kan finnas. Vi har fiskebåtar ute på gässen, ser de inte. Och vi har även radar igång. Det har vi inte behövt hittills. Eller behövt. Det är fel att ha det på ändå. Men vi har inte haft det på. Nu har vi med vår första segel, vår första seglats i år. Det är den 26 januari. Och vi lämnar Porto och tar riktning till Sines. Har vi tänkt 40-44 timmar så vi kommer fram i på morgonen där på torsdag. Vi valde idag för att inte bli kvar i Porto en hel vecka. Det ska vara starkare sydliga vindar i en hel vecka. Det ska vara höga höjningar. Och det ville vi undvika. Så därför så sticker vi nu. Höjningarna ligger på 2 meter. Det blåser inte jättemycket. Just nu är det inte alls från det hållet som det stod oivigt. Så då har vi tagit oss 20 distans av vår resa på lite drygt 200. Det har regnat och varit dimmigt och dålig sikt. Men nu har det slutat regna. Det är väl synd att säga att jag har klarat upp, men vi har fått lite sikt. Vi ser i alla fall en 3-4 distans nu. Så vi har stängt av radar. Och ja, vi får resning kvar. told each other there is no other way. But too much silence can be misleading. You're drifting, I can hear it in the way that you're breathing. We don't really need to find reason. It's out the same door that it came. Well, it's leaving, it's leaving. It's leaving like a day still in part of a season. Resolve is just a concept that's as dead as the leaves. But at least we can sleep. It's all that we need. When we wake we would find our minds would be free. Let's go to sleep and know that if I knew all of the answers I would not hold them from you now. All of the things that I know we told each other there is no other way. Jaha, här blinkar depth. Det betyder något. Kan det betyda att den inte kan mäta djupet längre? För enligt sjökortet så är det 1000 meter. Så kan det vara. Den kan bara mäta 177 meter. Udda siffra. Ja. Vad hände? Autopiloten fick frispel. Tyckte den att det var för tråkigt här ute? Fullt utslag åt babord. Så gjorde vi 2 varv där och se lite grann vad som hände. Men den bara fortsatte snurra runt så vi fick koppla ur autopiloten. Och sen så satte vi på den igen och nu funkar det som det ska. Så det var nog autopiloten som bara tyckte vi hade tråkigt så den ville... Det är lite jobbigt om det sker när det blåser
20 knop. Och man seglar mitt i natten och den helt plötsligt får för sig och ger fullt utslag. Det vill vi inte vara med om. Så det vet fan vad det beror på. Vi hade en katamaran framför oss. Nu har vi en katamaran i en dimbank framför oss. Denna sidan är det helt klart. Men på babord sida är det lite skumt. Hur har det gått tycker du? Det har gått jättebra. Vår resa från Porto till Sinnes. Det har gått jättebra. En pirouette och mycket motor. Nu har vi en ankring utanför marinen. Det är 3 båtar idag. Och marinen har vi in här efter The Breakwater. Då har vi kommit fram till Sinnes som ligger söder om Lissabon. Norr om Algarvekusten. Här är dimmigt. Hon i receptionen sa att det brukar släppa efter ett par dagar, men nu har det varit dimmigt i 4-5 dagar. Så vi ser fram emot att se solen snart. Vi kommer ligga här en månad då priset är bra. Mycket billigare än på Algarvekusten. Än så länge lite kallt, kanske ankra. Solen behöver värma upp våra solceller också. Så 3000 kronor för en månad. Ström och wifi. Det är bra pris. Nu på lågsäsong. Här är bara vi och en båt till. Gästbåt. Och sen är det mycket sådana här local fishing boats. Ja, jag tror detta blir bra. Det verkar till att vara en lugn, laid back stad. 13 000 invånare. Här finns Lidl och Intermarsch och Pingo de Doco eller vad det heter. Jag har inte varit där nu. Det är också en livsmedelsaffär. Det är fortfarande lockdown så att takeaway som gäller om vi ska ha restaurangmat. Och vi får ut och promenera sådana här motionsrundor. Så det kommer det bli mycket av. Vad händer här idag då? Vi ska försöka få loss dieselvärmaren. Yes. Då får vi börja med att skruva loss grejer för att komma åt den. Ja, vi börjar med att tömma garaget. Här har vi ställt allt det. Och så har vi en påminnelse här på gång. Så, nu kan du få komma upp. Kan du få lite kaffe? Hallå? Det blir gott med kaffe. Jag har nu förberett så allt kan gå ner. Städat undan damm och annat jox, mögel eventuellt. Så det här är... Du kan vända på dig nu. Men det här går inte. Nej, jag vet. Kommer du inte ner alls? Nej. Men ska jag hämta lite matolja?
Nu kommer det runt. Usch. Nej, ja. Det... Det är precis. Så var den idiotingenjören på Chanot som då, den här har ju alltså suttit uppe under här satt den fastskruvad. Han som har kommit på det, han skulle bara dödas. Ja, vi ska nog fan få upp den. Få loss den. Ja. Nej, det var så att när vi åkte hit till Sinnes så började det att blåsa vit rök. Kraftigt med vit rök från dieselvärmans avgasrör. Och så har jag googlat och tittat på det. Vi stängde av den då. Och troligtvis så beror det på att där sitter någon lufttillförsel i glödstiftet. Och om det blir igensatt så kan detta fenomenet uppstå. För att då kokar dieseln istället för att den brinner. Det får för lite luft. Så jag ska in där. Jag har skruvat isär här. Och så ska vi in här. Lossa lite mer här och komma bak. Och sen hoppas jag hitta något litet hål där. Och sen ska jag sätta ihop det igen. Och då var allting isärskruvat. Här inne ser det ju ganska bra ut, lite sotigt. Så det var lite rester från någon sån här metallnät där inne, längst in i den. Och den här, vad den nu heter, ser ju också väldigt fin ut. Men sen har vi då själva brännarmunstycket, kan det heta så? Där är jag ganska säker på att så ska det inte se ut där. De här hålen som jag har läst om, de ser man på båda sidor om där. Lyser. Och de ser ju fina ut. Så att där var det jag trodde var problemet, att de var igensatta. För då ska tydligen dieseln kunna koka. Men nu ska jag försöka googla hur fan det här ser ut. Och kanske att man behöver byta den här. Ja. Där det ska börja brinna så att säga. Dieseln kommer in där förbi det här glödstiftet. Och så ska det nog finnas någon form av nät där. Så då är det final touch här nu. På våra Beerstone som vi har döpt dem till. Får vi se om det är någon som kommer att hitta igen innan de hamnar i havet av andra som hittar dem. Vi får se. En kul guy. Då är vi här i Sinnes. Här har vi en vägg. Stenvägg. Och hux flux. Där har vi en SV-Taipan-sten. En Beerstone.
Kommer man till Sinnes, ser den, fotar den, så kan ni komma till oss och få en öl sen. Omelett. Mums. Och fläkten. Fläkten, men den jobbar på. Han jobbar på. Sköter sig. Det är bra. Det är ett jävla bygge det. Det ska förbättras lite. Men här sitter ju då en motorrumsfläkt. Och så går det upp här. Ja, då får man sätta på en skorsten här. Men det funkar skitbra. Lite jobbigt när det regnar bara som det gör nu, för det regnar in en massa vatten. Men det får vi ta. Kom till Portugal, sa de. Det gjorde vi. Här är det fint. Kostnader, månad 9. Vi har varit i Portugal hela månaden. Vi har gjort av med 11 000 spänn. Vi har varit i Porto och i Sinnes. Hamnavgifter 3 000 spänn. Livsmedel 4. Båtunderhåll. Vi har köpt nya hjul till dingen och lite ledlampor till lanternorna. Vi har fått överkost som har gått upp, snus från Sverige och lite färg så vi kan måla stenar. Internet, 400 spänn, vi har tvättat för ett par hundra och ett restaurangbesök nästan, takeaway. Och gaskontot 0 kronor. Det var en bra månad. 11 000 spänn, månad 9. Nu har jag klippt Alf och jag är jättenöjd. Tycker det blir jättebra. Jag är inte riktigt nöjd faktiskt. Jag tycker det ser inte klokt ut. Nej, ta på dig kepsen igen då. Så, det är bra.
To all my shorties wiggling and shaking their curves.